God afton. Här är Propaganda-TV söndagen den 23 februari. Från Torsten är steget inte långt till Tito. Hallå. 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 Från Adelsson är steget långt till Bohman. Till allas förvåning så dök Jugoslaviens avlidne president Josef Broz Tito upp idag. Han har tagit in på Grand Hotel i Stockholm och har för avsikt att skriva under en del dokument. Olof Palme tänker göra allt för att hindra honom till detta. Generallöjtnant Jan Fryttel. Ja. Ni ska ju hindra Tito att skriva under de här dokumenten. Vilka åtgärder tänker ni vidta? Jag kommer att klämma handen på honom. Förlåt, hur då klämma handen? Jo, när han stiger ur sin bil, Tito, så kommer jag att slå igen bildörren så att handen kommer i kläm. Och sen kommer jag att fumla alldeles förfärligt innan jag öppnar den igen. Ja, tror du att det kommer räcka med det? Nej, för säkerhets skull så har jag bett min hustru att vrida om handleden på honom när hon hälsar på honom. Tack så mycket och lycka till. Tackar, tackar. Ja, som vi såg är Titos steg inte fullt lika långa som Adelssons steg till Bohman. Men kortare än säkerhetskonferensens andra steg. Ja, jag har så stort hus så jag är bara tvungen att ta min lilla vita sportbil för att kunna åka mellan rummen. Är det säkert? Ja, det är säkert. Alltså jag måste ta ut semester om jag ska ta mig till köket från vardagsrummet. Är det säkert? Ja, det är säkert. Ja, jag känner mig så osäker. Är det säkert? Ja, det är osäkert. Vad fan? Jag trodde vi hade blivit arbetslösa. Är det säkert? Ja, det är säkert.